Det här kan ju förefalla vara en ganska oansenlig krukskärva, men i själva verket så kan den berätta mycket om en av världens största religioner, en av världens största språk och spridningen och utvecklingen av en av världens största riken. Den kom från staden Fustat i Nordafrika, dagens Egypten, och är en av ungefär 1000 skärvor som finns i världskulturmuseernas samlingar. Vi vet ganska lite om var och en av dem, vad de används till, vad de kommer från för slags föremål. Däremot när det är skrift på dem, när det är glasyr på dem, så kan vi vara ganska säkra på att de kommer från de rikare hushållen i staden. Och oftast är det så att det är därifrån som vi har historiska lämningar. Staden Fustat, där skärvan fanns, grundades år 641 av generalen Amr ibn al-As. Det var den första muslimska staden i Afrika, Egyptens första huvudstad. Från början var det mest ett litet tältläger, men så småningom så blomstrade staden i 500 år innan den förstördes i brand. Den hade ett strategiskt läge vid Nilen med östra Medelhavets handelsvägar, sjövägar. Man hade handel från Afrika, handel från Asien, kontakter hela vägen bort till Kina. Inte minst blev Fustat ett centrum för just keramiktillverkning med tekniker som rörde sig längs de här handelsvägarna, och hela vägen upp till Sigtuna uppe i Uppland så har man faktiskt i utgrävningar funnit skärvor från Fustat. År 621 hade Mohammed flyttat till staden Medina, där han blev ledare för en snabbt växande församling som snart börjar likna en stat. Den flytten utgör år 0 i muslimsk tideräkning. Och när Mohammed dog bara 11 år senare så hade man enat hela arabiska halvön under hans ledning. Och åren efter hans död så expanderade det här riket ofantligt snabbt. Bara 100 år senare så inkluderade det hela Mellanöstern, Nordafrika, Centralasien, och går man ytterligare 100 år framåt så täckte det hela Centralasien, Indien och hela vägen bort i Sidenvägens yttersta utpost i öst i Kina fanns islam också representerat. Islam spreds både genom erövringar men också via handelskontakter. Det var många som lockades av den framgångsrika religionen och slöt sig till den. Både slavar men också etablerade eliter. Och så småningom så fanns islam både i Indien, Malaysia och i Indonesien. Om man då tittar närmare på den här specifika skärvan från Fustat så kan man se här att det är text på arabiska. Det står troligen Maula, vilket betyder ledare, och kan ha att göra med föremålets ägare. Maula har varit en vanlig hedersbetygelse för muslimskt lärda i Centralasien och Sydostasien. Det känns igen i hela muslimska världen, men i till exempel Iran och Turkiet och andra länder säger man snarare mulla. Så vi kan se att kopplingen mellan det arabiska språket och islam är stark. Samtidigt så är det bara ungefär 15% av världens muslimer som är araber. Nästan hälften av världens muslimer bor snarare i Indien, Bangladesh, Malaysia och Indonesien där man inte pratar arabiska. Men samtidigt så är det arabiska språket levande också där och en del av deras historiska arv. Allt har en historia.